Fiefna Martillo, Fjärilens vingbredd är 20 mm på bilden. Så har vi 20 mm där. Okej. Vad är fjärilens vingbredd i verkligheten om bilden är i skala? Tittar på A först. Är bilden verkligheten 1-4? Så har vi på bilden är 20 mm. I verkligheten vet vi inte. Så om vi löser ekvationen då, x dividerat med 4 är lika med 20 mm dividerat med 1. Om vi multiplicerar båda led med 4 så har vi x är lika med 80 mm i verkligheten. I B då, bilden, verkligheten, så har vi 2. Till 1 betyder man förstorar den. På bilden är det fortfarande 20 mm. Och i verkligheten så ska vara x, det vet vi inte. Löser vi det? Nej. Jo. Jo. Det är x dividerat med 1 den här gången är lika med 20 mm dividerat med 2 den här gången. Så har vi x är lika med 10 millimeter. Jag blev lite tveksam där, men jag såg inte den tvåan där. Jag trodde att det var exakt lika som A, men här är det 10 millimeter bara. I verkligheten. Okej, här är det 8. Om den är förminskad så 80 millimeter i verkligheten, förstorad, och det är det bara 10 millimeter i verkligheten.